Today I gonna game on Swedish. Hej allihopa, välkommen till hans video. Idag jag ska plocka upp den här. Nej, vi ska byta om. Ficklampan. Ta bort den. Gud, sen tänker vi ta upp dem. Just det, och den. Okay. Mycket bra. Det var mycket bra. Ska vi laga lite mat? Jaha. Okej. Hur ska vi göra det här? Option. Går vi in på... Nej, det var för... Oj. Okej. Keyboard. Drivers, inventory B. Okej. You tar... Har vi H? H tar vi. Drag. Det är väl... Okej, escape. Space. Lockdown. Upright. Okej. Drag. Mus. Nej, fuck. Jag sparar inte. Okej. Option. No, wait. Vänta. Okej. Inventory. Ljus tar vi. H. Sen tar vi drag. Yes. Apply. Går vi bak. Zoom to game. Okej. H. Okej. Inventory var det. Okej. Men hur? Jag fattar inte. Jag behöver en L här. Ska vi ha det här? Vi ska finna delar. Typ, det här ska vi finna 4 stycken av. Det här är paddel till båten. Vi går på jakt. Man kan äta. Där är min yxa. Yxa. Okej, jag behöver inte den här tror jag. Gud. Tar vi upp den. Yay! Okej. Tar vi den. Ska vi ta lite mat. Jag tror jag sa en haj. Wow. Okej. Det är lite hektiskt. Finns det någon mer sak på ön? Gå och se. Kokosnötter. Jag behöver inte det. Vad är det för något? Okej. Det är första gången jag spelar det här spelet faktiskt. Det är inte jag som byggt det. Jag hittade den här ön. Bara. Hur tänder man eld? Tar man den där? Ljus. Ja. What? Ja. Okej, vi kanske måste ta en sån. Tar vi lor. Kanske måste ta här. Måste man hugga lite? Wow. Okej, det var bra. Sån. Tar vi dem. Hit.
Okej. Så vi tänder den. Yes. Så vi tänder på. Wow. Okej, nu ska vi laga lite mat. Ska vi den? Lägg på. Ja, det blir gott med lite mat. Och det börjar bli natt. Okej, vi går in hit. Och då har vi en till. Ark. Okej, vi gör så här. Vi lagar lite mat nu. Så får vi se. Den är klar. Okej, jag tar den. Jag hoppas den är klar. Ska lägga på den också. Då kan vi kasta. Lägga där. Där får ligga lilla baby. Okej, jag tror att vi tar den här. What? Oh, ja. Jag sätter bort den här också. Ta upp den. Oj, jävlar vad mörkt det blev. Va? Oh. Så man höll inne knappen. Okej. Grön så här. Om vi kan hitta någonting. Napp. Bara kokosnötter. Det var jävla mycket kokosnötter på den. Faktiskt. What? Okej, vi hoppar upp. Vi hoppar ner. Åh, då är fan en till här. Där är en till. Kan vi åka till dem? Nästa dag så tar jag flottan till en av de öarna. Eller ska jag göra i nästa video? Jag vill göra i nästa video. Det var något att göra på den videon. Det som är viktigast nu är att äta och överleva. Tror jag inte det finns någon monster här. Hoppas inte det. Okej, jag tror att det är maten som var klar. Tar vi upp den. Jag ska bara ta bort saker härifrån. Ta bort. Yxan kan jag ta bort ett tag. Det är cute. Så vi. Ska vi äta den här? Så, tar vi den. Nej. Den. Okej, det lät krispigt. Lägga på den också. En kniv. Ska vi göra nu så här? Gå upp hit. Här är alla mina saker. Så. Sen lämnar vi av den. Så lämnar vi av dem. Den lämnar vi av. Och den. Sen kan vi lämna av yxan. Kan lämna av. Den kan vi också lämna av. Okej. Nu går vi så och hittar nya saker. Här hade vi en kniv, vet du. Den. Nej, fuck. Nu är jag mätt tror jag. Hej, varför ligger du där? Varför ligger du där? Du ska ligga här. Bli där. Den kan vi ta. Kan vi lägga den här? Okej, ficklampa. I am manliga. Det finns fan inte så mycket att göra på här faktiskt. Vi tar och ser. Det var jävla massa trän här i alla fall. Okej. Vi går på stenen. Vi går på stenen. Ja! Kom äta den. Vad söt. Fuck you.
Min ficklampa. You're beautiful. Okay, I am not gonna play. I just gonna play this gameplay in Swedish. Yeah, do you like my videos? Please press on subscribe and the like button. Nu pratar jag på svenska igen. Ja, vi får göra. Vi åker utforska båten. När vi römmar också. Ja. Okej, jag tänker att det här får vara allt för den här videon. Vi har fixat lite mat. Vi har hämtat lite saker som var här inne. Där är min säng. Jag kan fan sova. Sleep. Oh my fucking god. Okay. Oh, this is a... Oh fuck, det regnar. Oh fuck. Go inside. Fuck. Fuck. Fuck, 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 fuck. Okej, det var mycket varmare. Det var så. Okay. Fuck. What the... Fan vilka 12 det blev. Oh fuck. Okej. Gå in för fan. Du måste in där. Okej, byt. Se vad jävla mycket saker jag har. Jag ska också titta. Nice. Okej, det här får faktiskt vara allt för dagens video. I next week in helg I gonna play Flight Gear. Okay, thanks for watching this video and please like and subscribe. I am happy.